Jag ska testa en monster som är... Den är 7 månader gammal. Ser man det är gött sådär. Nu heter det... det är nice. Ska vi se hur det smakar. Ska vi se burken här. Det är själva burken. Monster. Riktigt nice. Och så streamar jag via Twitch. Men just nu så är min... Det bär bara gamingdator inne på Acer. Så nu kan jag inte streama på ett tag. När jag får tillbaka min bärbara speldator och lägga in en grej och streama. Då kommer jag streama på Twitch. Och ni får gärna ha en follow på mig på Twitch. DannisGaming87 heter jag på Twitch. Då kommer jag få se så mycket med livestreaming på Twitch. Då. När det gäller Fortnite, 5M kommer jag köra. Kommer köra Autobahn Police Simulator. Kommer köra lite alla möjliga spel. Jag kommer att göra det. Men jag hoppas allt är bra med det. För gärna, glöm inte att tumma upp. Eller tumma ner med videos. Om man tycker det. Så jag hoppas att ni får ha en så grymt bra dag. Hej då.